Det där riksdagen lyfter fram väldigt många olika frågor, men jag skulle säga att de tre största helheterna har kanske att göra med den här integrationstiden, att hur lång tid och i vilket skede ska integrationsåtgärderna komma in. Riksdagen föreslog ju att integrationstiden förkortas till ett år, och det finns säkert skäl att effektivera och göra liksom det lättare för invandrare att komma vidare och komma in i de här systemen. Men jag tänker också att vi måste se på hur den här erfarenheten andra länder har haft av integrationstiden och av att förkorta den, och titta på forskningsresultat och så vidare innan vi beslutar någonting om det. Sen en annan helhet som riksdagen lyfter fram, så är det att vem ska bära ansvaret och ordna de här tjänsterna. Och där har vi ju haft en sån här dubbelmodell i Finland, där staten gör vissa saker och kommunerna gör andra. Och riksdagen föreslår att kommunerna skulle få en ännu större roll i fortsättningen. Och det här är någonting som vi kommer att testa också här under den här nuvarande regeringsperioden, så att vissa kommuner kommer att få ett större ansvar för det där arbetssökandes tjänster. Så att det är någonting som vi testar. Och sen en tredje helhet kanske är det att vilken sen den tredje sektorns roll, föreningar och fria bildningsväsende, och det var någonting som riksdagen också betonade väldigt starkt. Nu har vi haft några år på oss sen det kom ett större antal än tidigare 2015, och du har nu hållit på med det här i 3 år ungefär. Så vad ser du och vad ser ministeriet som de största utmaningarna idag med integration och inklusion i Finland? Mm. Det där, vi vet att vi har en bra lag och vi har bra system. Men hur ser den här liksom integrationshelheten ut för allmänheten och naturligtvis också för kunderna? Jag tänker att det är en sån stor fråga. Att det där, lyckas vi liksom paketera våra tjänster på det sättet att människor liksom förstår sig på dem? Det ser kanske lite splittrat ut för tillfället så som det är nu. Så att jag tänker att vi kan jobba vidare på det. Så att det finns goda exempel, till exempel det här Ohjaamo-verksamheten som är inriktad för unga personer. Det finns liksom en tydlig plats dit människor kan gå, där de får hjälp. Och det här är kanske ett tankesätt som vi också kan ta in här på integrationssidan. Det är en sak. Sen tänker jag på den här två dubbelriktade liksom integrationen, alltså hur samhället tar emot de nyinflyttade, att det är också en väldigt, väldigt viktig sak. Och vi kan kanske tänka på till exempel arbetslivet och hur vi ska minska risken för att människor hamnar utanför jobbet på grund av attityder i arbetslivet. Så det är någonting som vi också måste jobba på väldigt starkt. Och sen finns det kanske vissa grupper som har fallit utanför tjänsterna hittills. OECD lyfter fram att kvinnor, särskilt de som tar hand om barn hemma, lätt faller utanför vårt system. Och där tänker vi att vi måste jobba fram ännu tydligare strukturer och ännu tydligare servicemodeller för de personer som inte ännu har tänkt söka sig in till arbetslivet utan som ännu är hemma, men att de också ska ha en möjlighet att integrera sig.